1. 2. Kör. De är iväg invändigt. Nummer 2 Elche får på utsidan. 3 Takata som pressar och tar över ledningen. Utifrån kommer också nummer 7 Fluke. 3 Takata tar hand om ledningen. Galopp i ryggen där. 2 Elche. Vi har där som första häst i andra spår då. Nummer 7 Fluke. Där var det markförlust för 11 Prince Hills. Galopp längre ner för 4 Bondo Minion. Vi har där framme 3 Takata. Fluke är i rygg på ledaren. Ner där bakom också 5 Whispering Pines. Längre ner på innerspår finns nummer 8 Bling Bling. Vi kommer upp till halvvarvet. Vi har av. Diskvalificerad nummer 2, Elche, Niklas Westerholm. 500 meter, 17,2 då pressar nummer 9, Royal TN på utsidan och tar över ledningen från nummer 3, Takata. Vi har där som tredje Fluke, första häst i andra spår, nummer 10, BVM Press. Har i sin rygg nummer 6, Just Celebration. Längre ner på innerspår finns 5 Whispering Pines, ansluter det bakom också nu ut i andra, nummer 8 Bling Bling. Vi har också 12 Just In Time LA. Strax har vi avverkat 1000 meter, Royal TN leder, kommer upp till varvning, varvar på 16,6. Har nummer 10 BVM Pressnet på utsidan och rygg på ledaren Takata. Vi har där i andra för ett utvändigt 6 Just Celebration, 8 Bling Bling, följer där bakom 12 Just In Time LA. I tredje paret invändigt hittar vi 7 Fluke, tar i sin rygg Whispering Pines. Där på innerspår finns också nummer 4 Bondo Minion. När vi nu har det lilla fältet ut på den sista bortre långsidan 800 meter hem, nummer 9 Royal TN leder. BM Press är på utsidan, galopp i kön igen för Bondo Minion. Vi har nu tempot uppskruvat, Royal TN i ledningen på utsidan, BVM Press i rygg på ledaren utan lucka, 3 Takata, andra part utvändigt, Just Celebration, tredje invändigt, hermetiskt fastlås, nummer 7 Fluke. Där på utsidan finns också nummer 8 Bling Bling, när vi nu går in i slutsvängen, attacken kommer då från nummer 8 Bling Bling ut för angrepp också, 6 Just Celebration in mot upploppet. Vi har dem nu med 300 meter kvar. Då provar Rickard att rycka undan bakom nummer 9 Royal TN. In mot upploppet, Royal TN skapar sig några luckor till nummer 3 Takata som går upp på utsidan och kopplar ett grepp. Långt ut kommer nummer 8 Bling Bling, Royal TN, Takata sida vid sida, Royal TN, Takata, Takata, Royal TN. Det ordnar till den sista biten, dock fördel 3 Takata. Vi ser Henrik Nilsson besöka oss i Vänner i cirkeln med hans fina Takata som visar knallform senast på rommet då handen inte kapp. Royal TN som Rickard Skoglund hade chefat lite ledningen och nu fick de revansch. Ska vi höra vad Henrik håller till i Eskilstuna. Får vi höra lite grann med vad han hoppas att det löser sig. Ser vi slagjord och grejer så hoppas att det inte blir någon strul i samband med. Tänker du kanske har någon ägare här? Är du? Ja, det var ju en lite ny variant. Han var uppfödare till kusken, men det visade sig vara en duktig kille som bara, han berättar själv. Nu kommer han här med lite rappa steg. Ja, så där gör. Jag har haft några omstarter och ta en med sig täcket hit bort. Täcket, det har ju SCAs lopp det här. Med spänstiga ben kliver upp, får sina priser. Och så tror jag det är pellets det här. Stallpellets, det kan ju behövas. Tydligen så fick man ingenting från hernygin eftersom det går under rusdrycker så får det inte vara sådana hederspriser som vi hade i förloppen. Stort grattis Henrik. Tack så mycket. Ja, hur kändes det? Orsakade omstart först. Ja, men då fick man ta det lite kallare sen. Ja. Sen fick du övertag och tog ledning, men vad hände när Rickard kom farande? Nej, jag hängde inte med riktigt. Det hann inte svara, så jag ville inte köra helt. Jag hade kunnat svara utom, men då hade det gått alldeles för fort tycker jag. Ja, och sen väntade du på lucka. Ja, och det kom ju som skönt du var. Och ge och ta på, kändes det
som du skulle få grepp på Rickards nummer 9. Ja, jag känner att han tog i huvudet där fort, men så kom han lite på slutet igen. Så. Men det var kul, nu var jag en position längre fram än sist, så då hann vi dit. Berätta om dig själv lite, vad håller till i Eskilstuna förstår jag? Ja, jag är en B-tränare, har en egen liten gård och bara den här på träningslistan. Börjar med ponnytranen på liten, så på den vägen är det. Och så här, högt upp. Då är man... Ja, nej, det är häftigt, det är riktigt kul. Grattis! Tack så mycket!